Aspergen mitt i maten, vad är det vi ska göra då, Rickard? Ja, då ska vi laga färsk fisk i form av flundra. Flundra, vad spännande gott att låta. Men vad är det då för någonting spännande du har som ligger här? Det är flundra. Alltså det är flundra? Det är flundra. Ja, det är flundra. Ja, det är flundra. Men vad är det du tar för någonting? Nu tog du upp någonting här. Ja, det är flundra. Ja, det är flundra. Och som alltid när man tillagar den här fisken så är det ju så. Men fisken säger du, vad är det för fisk du har där? Det är flundra. Alltså det är flundra. Nej, för att nu lyfter på den då så är det någonting annat spännande att jag frågar, vad är det här för någonting? Det är också en flundra. Ja, det är också en flundra. Alltså det är också en flundra. Ja, det är en flundra där. Ska laga flundra så nu är jag mitt i maten nu på söndag. Klockan 17:30, missa inte det. Vad är vi ska laga då, Rickard? Då ska vi laga färsk fisk och det gör vi på så sätt att vi tar och... Men nu la du ner någonting där, vad är det för någonting? Det är flundra. Ja, det är flundra. Ja, men det låg en annan här, så det. Men det är, vad är det för någonting? Det är också en flundra. Det är också, det är två stycken flundra. Ja, två flundra. Det är varsin flundra. Ja, ja, det är två flundra här i Malmö-studion. Missa inte det, vi ska laga två stycken flundra här i Aspergen mitt i maten nu på söndag. Klockan 17:30. Ja. Men vad är det här för någonting? Ja, det var också en flundra. Det är också en flundra. Det är flundra också.